Okej, som ni kan se här så står det där. Excel. Här visar den en tjej-Excel. Men hur som helst, jag ska visa hur den ser ut på mig. Okej, vi testar. Så här. En liten ganska tajt. Som förhoppningsvis ni kan se. Relativt lång i alla fall. Så att en bra längd på den. Men visst, jag har lite mag och sådär. Men för fan, XL. Skämt, alltså. Brudar brukar inte vara så jävla mycket mindre. För fan, kan du bara gå över till det metriska systemet så här, ordentligt. Och skriva mått på allting. Visserligen så stod det mått på plasten på försäljningschauffräsen innanför. Men jag tänkte att eftersom jag tog en large och tänkte att det borde i alla fall passa. Och den var för liten. Och jag tar den XL och den är typ tight. Alltså för helvete, vad fan är problemet liksom? Kan vi bara så här verkligen gå över till det metriska? Jag tror det är typ Kina som är typ det metriska landet, mest metriska landet i världen. Kan vi bara så här gå över, skippa all jävla tum på alla jävla tv-apparater, skippa alla jävla typ medium, small och fucking typ storlek 42 på skor. För att alla jävla storlekar är olika för helvete. Skriv upp centimeter istället och skriv upp typ, du är så här bred runt magen. Okej, men då kan inte jag ha den här t-shirten för att den är för liten, för att den sitter tight. Även om den sitter ganska gitt så vill jag ha lite mindre mage för att det är, och boobs. Så hade det varit lite godare. Men den är